Vakna med The Voice. Eftersom att det inte finns några pengar i thaiboxning då i Sverige eller i världen så där. Men så kom K1 och då var det en chans att kunna tjäna pengar på det man hållit på med. Så då hoppade jag in på den vevan också då och försökte ta mig fram. Vad är skillnaden mellan K1 och MMA och allt vad det heter nu då? K1, det är ju liksom, där samlades ju liksom all stående fighting. Det kunde vara en taekwondo-kille mot en boxare, mot en karate-kille. Men det var ju så länge någon liksom står upp så får du göra nästan vad som helst. Får slå, sparka och knä får du göra. Mm. Sen när någon trillar då är det färdigt. Då blir en räkning till 10. Okej. Okay. Och MMA är då, där får man krypa på golvet då eller? Ja, det är, exakt. Där får man fortsätta. Och det ska man säga, jag är inte speciellt insatt i det för jag har aldrig hållit på med det. Och okay. Jag känner att jag är för gammal för att börja nu. Så. Det har aldrig varit din grej. Men du har ju varit, vad är det du har varit världsmästare i? I thaiboxning. Så jag har varit världsmästare 2004 i Bangkok. Då var det amatörvärldsmästartiteln. Då går man en match varje dag under en vecka. Så utslagning. Aha. Och sen vann jag 2010 som professionell också här hemma på. Men det känns som att det ska vara helt jävla omöjligt. Världens... Du spelar lite hockey och så bara, nej, testa lite thaiboxing. Och så helt plötsligt är du världens bästa. Det är helt absurt. Ja, men det tar ju mycket tid. Och liksom är man fokuserad. Jag tränade ju en 10-8 pass i veckan. Alltså. Jag skulle vara så nervös att gå in i den där ringen. Ja, jag bara säger det. Vad har man för känsla när man går upp inför en sån där... Alltså, jag är ju så rädd för att få stryk. Är det en bra känsla? Strykrädd? Ja, då vill man ju vinna i och för sig. Ja, men vad ska man säga? Det är jättesvårt att förklara den där känslan. Man måste nästan uppleva den. För det är liksom det är en gryta av hat, kärlek, rädsla förstås. Man vill inte bli knockad, ligga där. Och, man måste nästan uppleva det. Men du är ju heller inte rädd för att få din käftsmäll. Nej, det är jag inte. Nej. Då har man valt fel sport, helt klart. Ja, men för grejen är att på vår första träning som vi hade så sa du, vi ska markera bara lite nu killar så ni får bort blinkningarna. Ja. Och det, för det är ju en automatisk grej att man blinkar när ett slag kommer. Men du menar att du går hela tiden med en öppen blick utan att... Ja. Det är det man får träna bort. För det är liksom, det ligger väl med en chans natur när något kommer emot en att man blinkar och tittar bort. Ja, just det. Och det är det man ska försöka få bort då. Att man vågar verkligen hålla blicken och vågar gå framåt. Men det måste ju vara en absolut, vad jag tror, som kör stand-up. Alla säger, hur fan vågar du gå på den där scenen? Vad kan hända? Det är ingen som kommer döda mig. Men det måste vara den ultimata kicken och gå in... Alltså den känslan att gå in i en ring, det är ju svårslagen känsla. Ja, det är det. Precis, det måste man nästan uppleva. Nu har inte jag liksom hoppat fallskärm eller sånt där, men det kan jag också tänka mig någon liknande. Typ det närmsta. Ja, för det är liksom, för sen efter matchen, det är ju en sån otrolig skön känsla när du har liksom tränat de här 3 månaderna stenhårt och du liksom har gjort det och det är klart och du vet liksom, shit, nu får jag ta den här bärsen, nu kan jag äta vad jag vill och liksom... Det är helt, det går inte att beskriva med ord alltså. Nej, jag förstår. Live i Kanal 5 och på radion.